Göteborg en mycket tidig vardagsmorgon. Vi vanliga dödliga sover, men det finns de som måste upp, som den här mannen till exempel. Att just sängen ska vara så skön om morgnarna. Den som fick ligga hela dagen och dra sig. Nåja, halva i alla fall. Isses då, vad tiden går. Upp och hoppa. Hoppa, ja. Inte kan man hoppa så här tidigt om morgnarna. Möjligen blinka lite grann. Mina damer och herrar, en dag med Ingo har börjat. Tja, lika bra att börja dagen med en gång. En språngmarsch på några kilometer så kanske man kvicknar till. Det går lite trögt i början. Men kommer man bara upp i varv så går det bättre. Så där ja. Nu börjar det arta sig. Ja, man har redan sprungit förbi två sniglar. Och så blir lederna mjukare och musklerna kommer i form. Men det gäller att röra på påkarna och andas lätt. Och så var den lilla morgonpromenaden understökad. Vi världsbekanta mamma Ebba, hon med köttbullarna, ni vet. Morgon, morsan. Morgon på dig. Ska bli gott med en kopp kaffe nu. Ja, hoppas det. Och så pappa Jens förstås. Och lillbrorsan Rolf, lite sen i starten kanske. Upp i tid för en gångs skull. Morgon. Morgon. Vem har väckt dig? Väckt mig? Lägger man sig tid på kvällen så vaknar man av sig själv. Att lägga sig en tid, det är till och med inte dina ord. God morgon, skeppsredaren. Ja, herrskapet visste väl att Ingmar är ägare till den här ståltrålaren med namnet Ingo av Grundsund. Inte det? Ja, nu vet ni det. Här ser vi Ingo tillsammans med morbror Gunnar Karlsson som är kapten på skutan och delägare i företaget. Och så småningom är det meningen att utöka med, ja, åtminstone en båt till. Men tiden går och nu äntligen är det dags också för solen att stiga upp. Här var det två herrar som väl i det närmaste är oskiljaktiga. Edvin Ahlqvist och Ingmar Johansson. Det är mycket som ska dryftas och många problem att reda ut. Ja. Då får väl de komma hit och se vad de har att säga. Säger vi det. Ja, nu får vi snart göra oss klara om vi ska ta flyget till Stockholm. Jag måste hinna upp på kontoret först och klara av ett par saker. Och även klä på mig en annan kostym. Ja, då träffas vi på Torslanda, som vi brukar göra. Ja, ja. Redaktör Ahlqvist, ja. Samtal från Amerika. Tack. Hello. Men storpromotor Ahlqvist har även andra järn i elden. Och här driver han ett stort tryggeri och ger bland annat ut en idrottstidning vars sportnyheter man väl får förmoda innehåller en och annan liten notis om skyddslingen Ingo också. Och så går den morgontidiga färden vidare över stolta Hisingsbroa och ett nymornat Göta älv där arbetet för dagen just har kommit igång. Store hövding i sin wigwam, och förlåt, i sitt ägandes Göteborgskontor. Och här pratar han kontrakt och andra affärsangelägenheter med firmans disponent. Silvermedaljören i boxning vid olympiaden 48, Silvergunnar.
på kontraktet vad vi diskuterade, så att det var inte mycket att gå igenom. Du har väl kollat det? Ja, det är i stort sett samma som vi har kollat om hela tiden. Det är bra. Det var att skriva under och skicka tillbaka pappen. Alla tiders. Det där, ja. Två söta blickor vägg i vägg. Damen längst bort verkar kanske bekant. Ja, just det. Det är Birgit Lundgren. Har du gått igenom breven jag gav där? Jag har gått igenom alltihop, ja. Det var fint det, om du vill titta på dessa också. Då kan du ta dessa och klara av svaren på det, va? Ja. Du glömmer inte om man är pengar på sin ungefär. Nej, visst har du rätt, ja. Det är på Lorensberg. Mm. Det är bra. Incheckningstiden måste passas för avfärden till Stockholm. Har du varit klart då? Då går bussen 11.45. Tack så mycket. Ja, för även en äkta göteborgare måste ibland lämna sin stad för viktiga affärer i Stockholm. Och en viktig konferens är det i Saltsjöbaden, den historiska dagen, 28 december 1959. Det är inte första gången som viktiga förhandlingar har förts på det här storhotellet. Här kommer det svenske med Ingo, Edvin och Birgit. Tack så mycket. Och så rullar jänkarna fram med storgubbar i en aldrig sinande ström. Det är advokaten Roy Cohn, förhandlingsledaren. Det är Bill Fugazi, 75-årig mästerpromotor, med sällskap, och det är viktiga saker som här ska dryftas på det kommande sammanträdet. Now we will proceed with point 6. Och här är det advokat Boland som redogör för kontraktförslagen. Bought out the previous owners because we felt that they were involved in too many scandals. Our group is composed of a distinguished, prominent and responsible businessmen. We feel that they will clean up boxing in New York. Not only will they help boxing in New York, but they will help boxing throughout the entire world. We have bought out 100% of the stock in the previous corporation and now own all of the contractual rights to promote the fight. Till höger vid bordet sitter svenskarna med advokat Ahlstedt mellan Ahlqvist och Ingo. I fonden Bill Fugazi, och till vänster närmast kameran före världsmästaren i lätt tungvikt Tommy Logan. Thank you. It's so that Rosenson Enterprises Incorporated, that's the first firm, the name of the first firm, and now it's Fitch for Sports. So that's right. We've changed the name. Yeah. What do you think Polo Ground will be better in Yankee Stadium? Well, I think Mr. Fugazi here would be better able to answer that, and also Mr. Lachman. The reason we have picked the Polo Grounds for this coming championship is the fact that it's been proved by the past records that the Polo Grounds is far superior to the Yankee Stadium when it comes to holding a prize fight. The people seem to be more satisfied with the Polo Grounds because of the fact that no matter where they seat, they have a much better view. Besides having a much better view, the Polo Grounds can be reached more easily than the Yankee Stadium. And for that reason, the Cohn group that is backing this coming championship have decided on having the Polo Grounds instead of the Yankee Stadium. Now remember that Mr. Cohn's group have an option both on the Yankee Stadium and the Polo Grounds, and they have decided that this fight will take place at the Polo Grounds. Jag får rörgånga lite.
Ja, då tänker jag lägga sen. Ja, nej. Nej, det var inte. Men människan lever icke av konferenser allenast. I lunchpausen måste förstås jänkarna presenteras för det svenska julbordets alla läckerheter, som Ingo med akkuratess förklarar för sina gäster. It certainly tastes much different than it does over here. Maybe because it's real Swedish products. It's real authentic over here. Och här var det fotografers och tidningsfolks Eldorado med Ingo, Edvin och Roy Korn i elden för att svara på frågor om den blivande VM-uppgörelsen. Oh, really? I'm like an engineering. De verkar inte fullt så synt. De verkar säga en sak och det förefaller i varje fall. Vi har ganska stor cooperation. De är viktiga för Ingmar som inte precis har tillfälle ännu. Man rabblar inte genom hela... Ska ni prata ner och fortsätta nu ikväll? Ja. De har inte sagt någonting här. Bra då och välkommen. Tack så mycket. Välkommen. Kan vi ta en titt på den nya bilen? Vi kan ta den här vägen. Ja, under Stockholmsbesöket så passade Ingo på att köpa en liten nyårsgåva till Birgit. Röda mattan rullades ut när han kom för att inspektera presenten och avdelningschefen Claes Levin tog emot. Jora gubbar, här var det full rulle. God dag, ska vi fylla full tank premium? Ja, tack, vill ni göra det? Tack, det ska vi göra. Av en ren tillfällighet så träffas här två bekanta herrar, Ingo och Sveriges bilradio, Carl Gunnar Hammarlund. Och eftersom Ingo tillhör de mera motorintresserade här i landet så blev det tid för lite stilla taktiksnack inne på stationen över en kopp kaffe. Hörru, du kör rätt mycket bil nu för tiden. Det blir en hel del körning när jag ligger och turnerar med uppvisningar runt om i landet. Ja, jag förstår det. Ut med vägarna. Ja. Hör du, är det några särskilda saker som du sätter värde på speciellt vid bilkörning? Ja, det är två saker som jag är väldigt noga med, och det är en välskött vagn och säkerhetsbälten. Ja, det tycker jag låter bra. Hörru du, apropå välskötta vagnar, ska vi gå ut och titta på om bilarna är färdiga? Ja, kanske det. I Reperslids BK:s träningslokal i Göteborg, där Ingmar för övrigt tog sitt första stapplande fotarbete, där tränar han fortfarande hårt 2 timmar varje dag. Och här håller han just på med den så viktiga skuggboxningen. Medan där borta i bakgrunden Ingos eventuella efterträdare som Europamästare, Turner Åsman, gör allt han kan för att päronbollen ska få känna på hans trumvirvlar. Och under tränaren Nisse Blombergs, Edvin Ahlqvists och pappa Jens överinseende går herr Turner en rond mot Ingo. Ja, som härskapet förstår så skulle inte jag vilja byta med Turner just nu. Nej, det är ingen ny modedans. Det är fotarbete, livsvillkor för en boxare.
Och här är det lillbrorsan Rolf som får känna på storebrors knytnävar. Men Rolf är van sparringpartner och tar det rätt så easy, tycks det. Och vartenda slag noteras kritiskt av trion Edvin, Blomberg och Jens i ringside. Ja, det är beräkning och teknik i vartenda slag. Beräkning och styrka och en gard värdig en fighter. Det låter som pistolskott när Ingo går an på päronbollen. Och för att inte störa så ska vi låta bilderna tala för sig själva. Och sen är det dags för slumbollen att få sig en omgång. Ja, det var förresten den här bollen som amerikanerna hade lite svårt att förstå vitsen med. Men den gjorde nog sin nytta i alla fall. Den här klumpedumpen ska vanligt folk inte bry sig om och bli vägen för. Den väger sina modiga 80 kilo. Det fordrar två ordinära svenska karar att rubba den. Men här gungar den ack som ett fjun så lätt. Äntligen en stilla avkoppling i familjekretsen. Sätta igång med samma så man slipper bli sen. Lägg märke till det lilla livet. Och så mina damer och herrar ska jag be att få presentera kvällens speciella gäst, speciella mannekäng, ingen mer eller mindre än Ingmar Johansson. Lägg märke till den smala höfterna, den breda axlarna och den spänstiga gången. Lägg märke till de här slagkraftiga väcken här och den här västen som håller in alla de stora kraftiga musklerna. Och den lilla nästuken som man har torkat sig pannan med när den sydamerikanska solen sätter åt. Det är alltså modell Champion. Den här scenen hade Ingo inte ett dugg emot att ta om. Men han är för bra skådis, så redan första tagningen blev lyckad. Sorry, Ingo. Som den inte bara ringens gentleman Ingo är, skjutsar han här Birgit hem till porten. Och mästarens hatt, åker artigt i vädret. Ja, så har det gått en dag igen. Ja, hej då. Kul att råkas. Godnatt, godnatt och sov gott.